Vill du läsa en vacker men samtidigt oändligt sorglig kärleksroman? Då ska du läsa den här. Alla floder flyter mot havet. Den här texten, den andas sorg och förtvivlan i varenda rad. Förtvivlan över att en konflikt kan tillåtas förgifta två folks liv. Och den är viktig därför att den gör så konkret för läsaren vilka konsekvenser det politiska spelet får. Storpolitiken omöjliggör effektivt vänskap och kärlek mellan israeler och palestinier och föder bara hat. Ett hat som förs vidare i generation efter generation utan att man har haft en riktig chans att någonsin mötas. Liat pluggar lingvistik och befinner sig i New York på ett stipendium. En dag ska hon träffa Andrew, en gammal vän, på ett café. Men Andrew, han har fått förhinder och skicka sin gode vän Hilmi för att berätta det. Liat och Hilmi, de blir blixtförälskade. Ja, det tar inte lång tid för dem att inse att de är varandras livs kärlekar. Allt hade varit fantastiskt om det inte hade varit för det faktum att Liat är israel och Hilmi palestinier. Det är en dömd kärlek som storpolitiken kastar sin slagskugga över. Liat och Hilmi, de vet att de bara kan vara tillsammans på samma villkor i New York. Och från den dagen så spenderar de nästan all vaken tid tillsammans. I hans mörka lägenhet omgiven av alla hans teckningar som påminner om Chagalls. Eller i hennes lägenhet på Manhattan. Med samma musik som båda älskar i bakgrunden. Chet Baker, Ella Fitzgerald, Chopin. Hon skriver, han målar, de lagar mat, älskar, pratar. Men tiden tickar på och någonstans så vet de båda att slutet närmar sig. Liat måste tillbaka till Tel Aviv när hennes stipendievistelse är över. Hilmi, han förstår inte riktigt varför. Varför kan Liat inte stanna hos honom? Men Liat, kan hon verkligen ge upp sitt liv i Israel, sin identitet som israel, för kärleken till en palestinsk man? Dorit Ravinjan, hon är en uppburen författare i hemlandet Israel och hennes romaner köps vanligtvis in till skolorna i klassuppsättningar. Och skolorna, de beställde in även Alla floder flyter mot havet, men då trädde utbildningsministeriet in och förbjöd boken för att den, och nu citerar jag, tar upp intima relationer mellan judar och icke-judar som hotar att förstöra vår distinkta identitet. Och särskilt känsligt för ministeriet var det faktum att den här berättelsen är dedikerad till den palestinske konstnären Hassan Horani, verklighetens Hilmi, som Dorit Ravinjan några år tidigare hade haft en kärleksrelation med. Och nu tänker jag läsa en bit ur romanen. Storpolitiken förgiftar Liat och Hilmis relation. Liat börjar undvika sina israeliska vänner för hon är rädd för att de ska se att hon är tillsammans med en palestinier. Hon är rädd för att hennes och Hilmis relation ska drabbas på något vis. Åren pekar med vinglaset på Majas bror. Ja, du har väl träffat Jaron, va? Jag minns hur Hilmi och jag nästan hade sprungit på honom i East Village. En eftermiddag promenerade vi genom Tompkins Square Park och mellan träden och skogarna fick jag plötsligt se Jaron rasta sin labrador. Jag släppte snabbt Hilmis hand och tittade ner och som tur var stannade hunden och sniffade vid en lyktstolpe och medan Jaron höll på med henne så skyndade vi förbi. Hilmi hade inte märkt någonting. Han förstod inte att jag var upprörd ens när jag med en påhittad ursäkt drog iväg med honom. Gidi granskar mig tankfullt. Alltså det är något som är annorlunda med dig. Du har ändrat på... Mina känslosbröt reagerar genast. Ändrat vadå? Alltså jag vet inte. Flera par ögon riktas förväntansfullt mot mig. Kanske är det något med håret? Nej. Handen far ofrivilligt upp mot huvudet och glider ner för halsen. Jag har inte ändrat på något.